Välkommen till Stures modellvärld. Följ med här ska du få se. Jo, vi har gjort en del filmer nu om så kallade officiella byggnader i Hedemora här. Men jag har ju haft nöjet att bygga en och annan privathus också. Det finns i den här boken, finns det upptaget ett hus på Åsgatan 25 som har klart miljövärde enligt den här boken. Modellen är kul här för att det är en sluttningstomt. Och det är alltid lite utmaning att bygga. Och så är det roligt med uthus och det här karaktäristiska avfasade hörnet på det här uthuset är lite roligt. En rolig detalj är ju faktiskt den här lilla signalstaven här, eller? Ja. Vid elskåpet här. Som jag har målat på ett visst sätt, men som beställaren sen påstår var målat på ett annat sätt. Vi befinner oss som sagt på Åsgatan 25. Och jag tror att vi ska lämna över ordet här nu till husägaren, min gamla arbetskamrat Lennart Bolin. Har du något att berätta om det här? Fastigheten. Ja, jag blev ju inspirerad när jag såg Stures modeller att skaffa en på Åsgatan 25 i ett hus. Och precis som Sture nämnde så är det K-märkning på huset, lägsta klassen visserligen, men i alla fall. Och i det här huset plus de tre fastigheterna, två fastigheterna söderut, Åsgatan 27 och 29, är byggda av byggmästare Lundgren. Det här byggdes 1907 och exteriört så ser det ut ungefär som det gjorde när det byggdes. Däremot har verkstaden längst ner på tomten, den har brunnit ner i slutet på 70-talet. Den låg här någonstans då? Ja, bakom det där lilla planket. Ja, just det. Tyvärr måste jag väl säga, det var lika högt som det här huset där, 10,5 meter, tvåvåningshus med källare. Det var imponerande. Ja, verkligen. Ja. Vi hade skorsten kvar ett bra tag och tänkte använda som utegrill, men det var för häftigt. Det intressanta är ju att huset har tidigare haft en ägare bara, Ivar Rosén, och han var stans målare. Så man kan ju vidarebefordra hans tips. Vart 60:e år räcker det att man målar om man rödfärgar på rätt sätt. Ja, det var ett bra tips. Det passar vårat sinnelag. Ja. Du, hur var det med den här signalpinnen med elskåpet nu egentligen? Ja, jag ser ju alltid den när jag åker in genom grinden. Och då har den en viss färgställning. Och sen är det helt plötsligt en annan färgställning på den. Men du tog alltså kort nerifrån. Och det var en annan färgställning på den sidan. Alltid fallgropar och åker man på här som modellbyggare. Fast jag säger att vi har rätt båda. Ja, som vanligt. Som vanligt. Ja. Bra.